God morgon, hörni. Nu var det fan med ett jävla tag sedan. Hur ser jag ut? Gud vad ni måste vara trött på att höra att jag säger hur ser jag ut. Men det är så här, alltså som jag har sagt förut. Jag är alltid på helgerna så fixad inom att jag jobbar. Så vardagarna, då ser jag alltid, alltså jag knatar alltid omkring i träningskläder, håret ej fixat liksom, osminkad, ni fattar. Hur som helst, ni är varmt välkomna tillbaka, ska ni vara till en helt ny video. Jag är på språng, as you can see. Jag dricker en clean och är på väg ner mot Djurgården för att möta upp kär Daniel Paris. Jag träffade han igår och han följde med mig och köpte på nya skor. Oh my god, jag måste visa. Jag har glömt alla mina sneakers på okänd ort. Eller jag vet att jag har ett par sneakers i Hönsand. Jag glömde ett par sneakers i Visby. Och sen så glömde jag mina liksom springskor någon annanstans. Så att jag har liksom så här, inte kunnat gått ut på en PV. Jag har inte kunnat gjort någonting. Eller när jag har gått ut på promenad. Då har jag liksom tagit tofflor och har liksom strumpor i tofflorna för att jag inte ska få skavsår när man går i tofflor. Men igår så gick jag och Daniel in på NK och köpte mig själv ett par nya träningssneakers. Det här är de snyggaste sneakerserna jag har sett i hela mitt liv. Jag vet inte om ni ser eller inte, men de är svarta, de är chunky, de är fett snygga. Men hur som helst, nu ska jag möta upp Daniel. Gud vad långt intro det här blev. Jag ska möta upp Daniel nu. Vi går ner, möter honom vid Djurgårdsbron. Jag ska spela in en TikTok med honom. Och det är den här: how can I be homophobic? My bitch is gay. Så han ska få höra på den. Och sen så ska vi, för att Daniel har ju nämligen gjort sin egna hamburgare i samarbete med Brödernas. Brödernas är, för er som inte vet, en hamburgerrestaurang som finns överallt i Sverige. Det finns hur många som helst här i Stockholm. Och de gör liksom så här samarbeten med kändisar så att de får göra sin egen burgare. Hur som helst, nu pratar jag ihjäl mig. Vi ses nere vid Djurgårdsbron med Daniel. Daniel! Hello. Oh my god, you look great! Vi ska spela in den här TikToken nu och vi vet inte riktigt hur vi ska sätta upp våra telefoner. Vad tror du om det här, Daniel? Men det sitter väskan där och sen... Har du någonting liksom skört i väskan? Vad tror du? Tror du? Nu har Daniel med sig också en Pride-regnjacka liksom för att det här ska bli så äckligt som möjligt. Utifrån att någon har missat att jag är gay. Är du? Fan, jag så tänkte att det kanske skulle bli lite right and tight mellan oss. Men det är där. Men alltså jag kan inte, kan jag hålla min fucking balans eller? Okej, vi kommer sätta den nästa. Jag känner det. Som vi kommer, vi jobbar ju upp stämning. Nej men gud, nu kommer tiden. Vad är det där för nästa våg? Vilket tid va? Det var shit. Kommer tidvattnet? Kommer att ta oss? Nu då? Den där var bra ju. Den där var. Den satte den. Den där var bra. Vi fucking satte den bra. We did it. 10 tagningar senare. Three years later. Alltså jag dör, du är så fucking söt. Den där är asbra! Ja, vad skulle du den här? Fan, vi satte den! Fan, vi fick den här igår! Gud, hur blev du såhär? Ja, alltså, Daniel skickade ett sms till mig när han var på väg, han bara: alltså det är så snyggt med killar med keps bak och fram. Alltså män med kepsen bak och fram är, ja, så attraktivt. Alltså det roliga är att det här är liksom mitt bästa. Det här är ju en grej som jag är känd för. Jag tittar alltså, ju aldrig på såna killar. Nej, han bara, jag tittar aldrig på såna alltså, killar. Alltså jag är ju såhär långa konstnärstyper. Alltså du vet att jag tror att jag har gjort så att fler personer gillar hockeyspelare. Vilket gör att jag, min chans att få en är ju mindre. Men snälla, alla de vill ha Malin. Det är det som är så roligt. Vill alla, det? Alla, vi andra. Kan inte ni bara slida in i min DM om ni vill? Om du är liksom verifierad. Om du vill ha mig. Alltså min röst är riktigt. Okej, vi är klara med TikToken. Men vet du vad vi gör då? Berätta. Vi går till bröderna och så testar din burgare. Ja, gud! Yay! Jag börjar recensent. Jag vet, jag är faktiskt det. Så att alltså, hörru, nu är du ute på hal is. Jag vet, jag är typ nervös. Sluta. Och kolla, ni ser dem.
Räkmacka? Nej, men jag tänker liksom att om du kanske, du kommer, kan du vara lite partisk i min... Nej, alltså jag kan vara 100% ärlig. Tycker att den är nasty, då kommer jag säga. Men jag tror på den här. Jag tror väldigt mycket på det här receptet. Så. Jag tror också på den här. I'm down. I'm very excited. Let's try it, babe. Let's do it. Mm. Vart borde de inte ha din lilla... Ja. Vart är din skylt? Har de inte öppnat? Hallå i stugan. Hallå i stugan. Hej, har ni öppnat? Vart är min skylt? Ja. Vart är Daniels skylt? Det är den minsta skylten just det. Nej! Den har sitt bort tyvärr. Den är helt skrotig, så jag tror inte att det är värt att ha den uppe. Jag hade hoppats att någon så här hade typ snott den hem. Du hade satt upp den hemma. Daniel, du hade så kort hår här. Jag hade så kort hår här. Men gud. Det där var en lite större skylt, är du glad nu? Det får jag ta hem den här idag med Ingla. Okej, men vi ska ju testa den början då. Ja. Jobbar inte stangen idag? Nej, men han kommer nog in med lite kompris. Jag kör gärna också en Tuka Del Zero. Alltså det är så gott. Är det sant? Det blir Cola Zero. Cola Zero. Precis. Cola Zero. Okej, men då tar du den början. Yes. Och sen tar jag en sallad. Vi måste ha en sallad också. Ja. Och jag... Tack snälla. Den var jättegod. Det gillar jag. Ja. Approved. Det gillar vi att höra. Det är det vi ska testa nu, eller hur? Det är koriander i, man kan ju bli lite såhär. Det är lite speciell smak. Ja. Vi är liksom inte vana att förvänta sig på en hamburgare, men det var ju väldigt gott. Ah, nice. Shit, du låter som värsta burgarexperten ju. Hans burgare heter parisare. Men är det inte, alltså parisare, du vet att det är korv. Jag visste att du skulle säga det, bara för att du är från Norrland. Ja, men jag ville få igång samtalet lite. Mm. Det kan vi spela parisare, paris kan se ut på olika sätt. Men är det parisare då? Han tror att han kan lura en norrlänning liksom. Nej, jag vet inte, jag visste att du skulle säga det om det där. Förlåt Norrland, jag menar inget. Alltså, jag vet inte, jag ratar redan den här, jag skojar. Jag kommer älska den, Bästa tack. Tack snälla, bästa fina du. Kycklingssallad. Gud vad trevligt. Jag ska testa den här först. Tack snälla. Tack. And the burger is here. Tack snälla. Okej, Daniel. Try it. I'm actually very excited. Daniel blir nervös. Jag är nervös. Du kan ju dina burgare. I do know my burgers liksom. Alltså Daniel, du blir riktigt nervös. Jag andas inte ens så. Wow. Säg det bara, vad är domen? Den här är väldigt bra, Daniel. Nej, på riktigt. Men ska jag säga en sak, det här har ingenting med ingredienserna att göra. Man måste, alltså dubbelburgare är så mycket godare. Alltså, fattar du? Tog du det? Jag tar alltid dubbel. Okej. Mm! På riktigt. Jag svär på allt, den här koriandern. Det är nice med koriander. Jag vet. Wow! Oh my god, tack gode gud. Den var jättegod. Jag trodde den var jättegod. Check this salad. Jag gjorde en liten specialbeställning. Den kom egentligen med den dressingen. Men jag tog utan den dressingen, eller på sidan. Och så vanlig kyckling istället för friterad. Den är också väldigt god, den här salladen. Alltså den är mycket, mycket god. Jag kan få craving på den här. Men den där börjar nu, gubben. Good job! Alltså nu är man mallig. Nu är jag mallig. Aha, mallig. Mallig var ju gjort. Hörru du, din lilla parisare. Det här stället är så mysigt. Det ligger liksom här nere i Strandvägen. Där ligger Strandvägen 1. Och här är det liksom ett café. Ja, men jag tror inte det är öppet just nu. Men hur mysigt? Jag är trött jag på att se mig själv. Jag tänkte faktiskt att vi nu skulle gå in på Lidl. Jag är fett taggad på att köpa typ, ja men ni vet så här, allt. Typ glass, mousser. Om de har något annat roligt. Alltså, I don't know. Men Lidl har ju väldigt, jag köpte mycket saker på Lidl förut. För att det är väldigt så här billigt med typ nötter och sånt där. Och det är ju fett dyrt liksom. Det kostar typ 100 spänn med en påse cashewnötter i vanliga butiken liksom. Men där är det fett billigt. Så skitsamma, men vi ska dra dit. Vi ska handla lite gottigheter. Sen drar vi hem och hänger lite hörni. Vi ska prata och vi ska testa grejer från Lidl. Hur trevligt. Alltså, hur goda ser inte de här ut? Det här ser ut som min favoritglass Snickers. Fast den heter ju inte det. Titta här vad det är. Det finns så mycket kul här.
Okej, hörni, I'm leaving Lidl. Alltså ursäkta. Var inte det här lite billigt? Alltså jag tror det blev 222 kronor. Med en påse som kostar 150 spänn. Nej, jag skojar. Fan vad dyrt det är med påsar. Men skitsamma. Det var typ 220 kronor. Och jag köpte ändå så här ganska mycket olika glass. Jag köpte någon godis, jag köpte citron. Jag hittade någon så här kyckling på lägg. Alltså ni vet, Lidl är fucking life. Däremot så hade cashewnötterna gått upp. Så nu kostar de typ lika mycket som de gör på Hemköp och Ica. Så då var jag så här, men då får det vara. Alltså ljuset hörni. Låt snälla sommaren aldrig ta slut. Okej, hem och testa glass och godsaker. Och shit, jag är så taggad. Ja. Okej hörni, vi är hemma. Det blir väl lite jävla liv om jag sitter med de här på. Men alltså jag känner mig så jävla ful. Alltså något riktigt sjukt också i det här ljuset. Förlåt. But I look like a ginger. Inte för att det är något fel med det, men alltså min hårfärg ser ju verkligen inte ut så här liksom. Nu har det blivit dags hörni, nu ska vi testa grejer. Fan vad kul det här ska bli. Vi ska testa godsaker från Lidl som jag aldrig har testat förut. Ni kanske har gjort det. I never heard about this. And that's the reason why we're gonna try it, you know. Alltså kan jag sluta tro att jag liksom så har blivit britt. Man har liksom hängt med folk som ej pratar svenska i två helger. Och då var jag britt. Perfekt. Okej, förlåt om det här kommer se lite konstigt ut här nu, men jag spelar liksom in till två kanaler. Vi har TikTok och vi har YouTube liksom. Så att jag kan inte bestämma mig vilken kamera jag ska titta i. Men hur som helst hörni, för vi är här. Alltså det här är fucked up. Jag kommer aldrig kunna göra det här utan att, ja, skitsamma hörni, det blir vad det blir. Ska jag ta på en brille här kanske, för då ser man inte vart jag tittar. Så nej, jag är inte cool utan sol. Jag vill inte att ni ska se vart jag tittar. Okej hörni, vi kör igång. Vi har shoppat på Lidl. Jag hittade inte så mycket som jag hade önskat. Den här Lidl-butiken var jättekonstig. Det är den som är mitt på Östermalm i Stockholm. Och det var så liksom, jag hittade vissa glassar vid där liksom så här frysta räkor och liksom så här, ja men frysta skaldjur liksom låg. Så att jag fick tyvärr inte med mig så mycket hem som jag hade velat. Men hörni, det är det här vi har jobbat med. Och nu fucking kör vi. Här har vi då Ice Pops med smak av apple and sour cherry. Alltså det här hörni låter som någonting som jag kommer absolut dö för. Här har vi typ praliner med half baked brownie. Nej men alltså, förstår ni vad vi har jobbat med här? Alltså, oh, jag är så taggad. Här har vi, oops, här har vi såna ice lollies liksom med smak vattenmelon, made with watermelon juice. Så då kanske de typ till och med är sockerfria och att det bara är liksom naturliga ingredienser. Det låter ju dock riktigt. Jo, det är det fan i mig. Var står ingredienserna, herregud? Ja, jo, visst fan var det sugary. Mini white chocolate almond ice cream. Alltså det här, alltså jag älskar ju för fan vit choklad, mandel. Nej, alltså det här kommer vara en dunder kombo tror jag. Det här kanske finns i, jag har inte smakat det här i alla fall, hur som helst. Här har vi då, alltså jag älskar snickersglass. Alltså det är my guilty pleasure, det är godast jag vet. Däremot så är ju snickersglass, det är inte svindyrt, men det är ju lite mer pricey. Och typ så här, en kostar väl 20 kronor per styck, typ 24 om man köper en liksom lös. Och den här kostar typ 20 kronor för hela. Här har vi en milkshake med smak banan. Det här såg jag att ena, den här snubben som jag såg gjorde det här på TikTok innan, han köpte den. Och jag tror inte han gillade den, men jag var såhär, gud jag älskar banan milkshake. How can you, liksom det kan ju inte gå fel. Sen hittade jag, har ju perioder då när jag tränar väldigt mycket. Jag är tyvärr inte inne i sån period nu. Men då brukar jag ofta äta typ såhär proteinbars, proteinpudding, proteinmilkshakes. I love that shit. Den här är från något tyst märke, Milbona eller Milbona, whatever, hur man nu uttalar det. Det är en proteinpudding med smak karamell. Och den här var jättebillig också, så att det är såhär, alltså. Alltså är allt det här bra, eller allt behöver inte vara bra, men om mycket av det här är bra då kommer jag 100% fortsätta handla på Lidl alltså. Boom. Sen har vi en jättekonstig grej och det är stekt kycklingbröst med örtkryddor. Och det här är också så här, när jag är inne i de här träningsperioderna då älskar jag att köpa så här kyckling på lägg och äta det, alltså det är natural chicken liksom. För att det är typ så här, det är fett nyttigt och det är mättande och det är proteinrikt liksom. Och nu hittade jag den här som då är kyckling liksom, kycklingskivor. Vet ni vad, jag tror typ, därför den ser lite nasty ut och det var exakt därför jag köpte den. Och jag känner så här, ska vi inte bara riva av den jäveln för att se liksom
Ja, men tänk, alltså jag vill ju inte liksom ta det här sist när jag har massa goda smaker i munnen, förstår du vad jag menar? Men gud, det, det luktar skitgott. Gud, jag tar dubbla skivor, hörni. Smäller på det ordentligt. Kolla, så här ser de ut. Så det ser inte, det ser inte svin nice ut liksom. Mm. Men jävlar. Vad är det för smaker? Mm. Men gud, det här var jättesmakrikt. Alltså det här var jättegott. Det här är svinnice, alltså nu kommer jag låta om världens hela hälsofreak, det är jag inte. Men det här är svinnice om man typ så här, ja men vill du ha något hälsosammare mellanmål, kasta i sig lite, eller så här, okej, det jag brukar äta då när jag är inne i den här fitnessperioden, det är typ så här linskakor, och så kan man bara kasta i sig liksom såna där skivor. Alltså tro mig, det här är fett gott alltså. Nej, alltså det här var riktigt gott. Är det, det är en 8 av en 10, 100%. Boom. Okej, vad ska vi ta nu då? I och med att jag har hört att den här ska vara dålig, eller han, vet inte ens vad han heter. Så börjar jag med den, därför jag är fan skeptisk alltså. Jaha, okej. Det var liksom ett hål där man ska dricka. Men gud. Alltså, ja men gud, jag gillade inte alls vad jag kände precis, vänta. Eller? Mm. Alltså ni vet när man verkligen känner att det är inte äkta banan. Förstår ni vad jag menar? Att det är liksom så här, vad säger man? Abstrakter typ. Nej, så säger man inte. Vad säger man? Skitsamma. Ja, det svenska språket hörni. Men den är ändå typ lite god. Alltså, det, ja det här var konstigt hörni. Om det här var det enda som jag hade hemma som var sött, då hade jag 100% kastat i mig den här. Nu när jag sitter här och har massa god saker framför mig, så känner jag liksom inte riktigt att det är värt att svepa den. 4, nej, fan det är snålt Malle. 5 av 10, nej det är lite för generöst. Vi kör en 4, 4 av 10. Det här är då proteinpuddingen, som liksom ser ut så här, ser ni eller? Okej, okay. Den luktar fett gott, alltså den luktar riktigt riktigt gott. Alltså jag älskar ju karamell. Åh, gud vilken jävla konsistens. Gud, det verkligen vattnas lite i min mun nu, all right. Mm. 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 Men gud, jag känner typ lite smaker av kaffe. Kan det stämma? Mm. Alltså så här, det man måste tänka på när man äter hälsosammare alternativ, det är ju så här, alltså du kan ju inte liksom förvänta dig att det ska smaka lika gott som en riktigt onyttig pudding, förstår ni vad jag menar? Så man får ju tänka liksom att det här, ingen kroppshets eller någonting här nu, utan bara så här, jag tror att den är, ja det är väldigt lite kalorier i den här. Så det här är ju perfekt liksom så här mellanmål. Nej fan, den där klipper vi bort, usch. Den här får, med tanke på att den är nyttig och så som den är, så får den, jag tror att jag hade gillat banan eller choklad bättre. För det är god, jag älskar konsistensen. Men den får en för karamellsmaken och sådär. Kan du sluta prata om det? Du behöver inte göra ett halvårs utläggning. God damn it, den får 7 av 10. Ja, alltså jag kan inte hålla på att ändra. Nu ska vi testa den här Snickers-grejen. Gud vad det här är kul, alltså sånt här vill jag göra mer av. Både liksom på YouTube och på. Okej, här har vi den då. Let's try it you guys. Det ser typ ut i alla fall som Snickerslassen. Nej. Nej. Alltså, jag förstår vad de har försökt med. De har ju liksom försökt att få till den här perfekta Snickerslassen, men de har inte riktigt lyckats. Lite besviken, men den är god. Alltså, det här är en god glass liksom. Den får 4 av 10. All right, next up. Den här tror jag kommer vara succé. Men gud, det var fett många i den. Men gud, det är 12 stycken. Alltså de är väldigt små liksom, men alltså kolla, det är fett många i. Det är nice hörni. Alltså gud, jag kan, alltså hörni, vem vill komma över på lite glass, va? Men gud, alltså nu när jag tänker efter, det känns ju riktigt efterblivet att sitta med brillorna. Gör inte det. Gud, nu såg jag också, jag är ju fan osminkad. Hörrni, är det dags att ta av dem? Va? Ja, det känns sjukt nonchalant att sitta sådär. Nej, det får bli utan.
det får bli utan. Vad håller jag på med? Sitta med solbriller inne. Men när jag tänker efter, jag har ju en liten sån lampa som lyser mot mig här, så att det blir lite bländad. Okej, jag är fett taggad på den här, hörni. Ah, nu vattnas det i munnen igen. Alltså den här är så liten. Alltså den är helt perfekt storlek, förstår ni vad jag menar? Eller, ja. För att vara en glass. Okej. Men den här går. Den här går. Jag tror inte det syns, men det är liksom så här vita prickar i vaniljen. Det är exakt som man vill höra. Jag tänkte säga att hade det varit med mjölkchoklad så hade jag gett den en 10. Hörrni, den här får en 10. Den här får en 10 av 10. What else? De här är jag taggad på, för det här känns ju liksom typ lite såhär nyttigt då, liksom, bara för att det är gjort på frukt. Alltså gud, jag är helt chockad på det där med skinkan. Alltså den var riktigt god. Skinkan, vad fan var det? Det var kycklingbröst. Sög lite för hårt. Alltså så här, den är god. Alltså, men den hade kunnat varit godare. Nej, 3 av 10. Alltså jag är så fucking taggad på den här. Förstår ni alltså att det här är praliner med baked brownie i mitten. Alltså det här liksom. Men just nu ser ju ni att jag kollar i två olika kameror. Då är det därför jag hade brillorna på mig. Let's try it. Alltså det är liksom, det är bara, det ser ut som typ så här en paradis. Men gud, jag är typ lite nervös. Men gud, det är verkligen brownie där inne. Va? Ser ni? Det är inte brownie dåligt om det står för länge. Alltså, jag måste ha till, tror jag. Den här fanns även i cookie dough. Undrar hur den så, varför blev jag liksom så Ove Sundberg där inne? Nej men hörni, alltså så här. Det är ju brownie och det är ju choklad. Alltså det är ju helt fucking omöjligt att det smakar dåligt, förstår ni vad jag menar? Men, är det värt det? Ni vet, är det värt det? Alltså jag menar inte så, men då äter jag ju hellre liksom en Marabou chokladkaka, förstår ni vad jag menar? Så att den var god, men jag kommer inte köpa de här igen. Och därför, jag är fan i sviken. Det blir en 1 av 10. Okej, sista, den här tror jag är en riktig malinglass. Alltså man gillar ju såhär, alltså såhär, jag ska vara helt ärlig. Om jag köper glass, liksom såhär, om jag stannar till på Statoil och köper glass, kommer det mest troligt sluta att jag köper typ såhär magnumglass eller någonting. Men man uppskattar ju verkligen glassar som man kan suga länge. Ja men gud, vilken festlig glass. Jag blir besviken. Alltså nu känner jag liksom så här. Nu hade jag velat drucka den här jävla bananmilkshaken ändå, för den var ju i alla fall lite fartig liksom. Det var lite sött. Den här innehåller 49 kalorier, så att då är den ju typ god, förstår ni? Man får inget bättre för 49 kalorier. Förstår ni vad jag menar? Gud, det låter helt sjukt här. Kutt! Jo, men den är god, men den har inte tillräckligt mycket smak. Förstår ni vad jag menar? Hörrni, jag ger den här. Den är inte 10 poäng, den är inte såhär, ah fuck vad god den var. Men den är heller inte såhär, jag är nöjd. Men vad får den för poäng? 7, hörrni, den får 7 av 10.
Hörrni, jag kommer absolut handla mer på Lidl, det kommer jag göra. Men jag fick ju ingen wow-upplevelse. Alltså det var den här Magnum vit choklad, Magnumglassen som var riktigt, riktigt god. Vi bestämmer det här och nu att alla vi börjar handla lite mer på Lidl. Alltså det är fett billigt, alltså håll hårt i peningarna va. Tack för att ni tittade på mig när jag gjorde det här otroliga testet. Vill vi ha mer sånt här? Visst vill vi det? Ja, jag tror det. Vi kommer också ta en skiva av det här. Tillsammans med lite ost och smör och gurka, för det är det bästa jag vet. Alltså det här brödet är faktiskt, det är absolut inte det bästa jag har smakat. Men det är väldigt mättande. För det är massa så här solros, frön och havre och liksom. Så att äter jag en sån här knäckemacka, en tallrik med kvarg och granola, då blir jag mätt liksom. Nej men, alltså det här är så jävla gott. Citronpeppar kan vara gott och peppra också. Mm. Jag kommer att avsluta den här videon här nu för att den är fett lång. Plus att jag tänkte försöka, jag lovar er att det inte kommer hända. Jag tänkte försöka sticka över till gymmet och träna, så jag tänker att jag kan gå över 9 liksom. Det är om 1,5 timme. Träna, bli helt slut, gå hem, duscha och lägga mig och sova. Det är vad jag vill göra. Men jag måste klippa lite YouTube först. Så hörni, tack för att ni har tittat på den här videon. Fan vad kul det var att göra någonting riktigt, så här, skapa content. För när jag är ute och festar hela tiden så säger jag, jag hinner typ inte ens prata med. Skitsamma, sluta prata Malin. Fan vad du pratar. Tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera hörni. Så ses vi i en video väldigt, väldigt snart.